Vem är hållbar? Och vilken nytta har man av att vara hållbar? Och hur tar sig hållbarheten uttryck? Snart vet ni. Välkomna med på den här österbottniska hållbarhets-roundtrippen! STF tarkoittaa Sustainable Travel Finland. Se on kansallinen kestävä matkailun ohjelma. Se on koko meidän matkailuelinkeinoille, niin yrityksille kuin destinaatioille. Se antaa hyvät työkalut, miten tuoda kestäviä toimintatapoja yritykseen. Tehdä vastuullisia tekoja ja viestiä niistä. Siellä on hiilijalanjälkilaskuri, siellä on itsearviointia. Se on todella monipuolinen, ilmainen työkalu, joka ottaa huomioon kestävyyden kaikki osa-alueet. Vår president Sauli Niinistö, han säger ju ofta att förlorar vi Arktis så förlorar vi allt. Nu är jag här i Jakobstad i Nanook och här är jag med. Det är fröken Nanook. Alltså Nanook betyder ju på grönländska isbjörn. Och vi skulle faktiskt vara en liten sån där liksom makupala för henne. Kun jääkarhu meidät havaitsee, niin hän ajattelee, että tuolla menee nyt hampurilainen. Och någonting som åtminstone jag förstår är att om glaciärerna smälter, niin sitten me ollaan lirissä. Arktisilla alueillahan ilmasto lämpenee paljon nopeampaa. Niin sanotaan jopa neljä kertaa. Meidän pitäisi olla vähän huolissaan. Vi har jobbat med hållbarhet redan från 1956. Så det är en väldigt naturlig grej för oss, men jätteviktigt. Det är ju på det sättet i Finland att vi är väldigt bra på att göra saker. Vi gör saker rätt, men vi är jättedåliga på att berätta om det. Vi skryter aldrig. Och när man går med i ett sånt här märke eller program, så då får man ju det. Vi behöver inte skryta så mycket, för det kan vara svårt för oss. Men då kan vi visa att vi har det här märket och då vet alla vad det betyder. Aj, vet ni, här är det skönt att sitta i en Ingves Svanbäck buss 1924. Det här är foto på regionens första linjebuss. Okay. Augusti 1924 från Vasa till Jakobstad på 8,5 timme. 14 personer i en Chevrolet. Ja, kan det bli bättre? Vi har blivit miljöcertifierade ISO 14001. Och det är som en del av det här STF. Och det är klart att det kräver lite jobb, men det förbättrar hela företagets verksamhet. Och man tvingas att vända lite på stenar och faktiskt fundera över att är det här hållbart? Man hittar alltid saker att förbättra. Till exempel i staden Jakobstads upphandling, det ska gå på antingen fossilfritt, till exempel med elbuss, eller förnyelsebar diesel. Ifall man inte hoppar på nu, så man kommer att halka så långt efter alla andra. Den här omställningen med drivlinan för våra fordon, så är ju den största frågan vi har just nu, 2023. Vi måste ju lösa det här. Vi måste få en hållbar busstrafik i regionen. Pienille yrityksille etenkin me ymmärretään se, että tämä on aikaa vievää puuhaa, kun tässä kestävän matkailun raportoinnissa se tuo niin kuin uusia toimintatapoja. Ja se voi tuntua vähän haasteelliselta, mutta sitten taas toisaalta kestävissä toimenpiteissä voi olla se hyöty, että tulee taas arjen säästöjä. Et se on vähän niin kuin, varmasti vaatii aikaa, mikään ei tapahdu yhdessä yössä. Roomaakaan ei rakennettu yhdessä päässä. Wow, här är vi på Stundars. Snickeri är nog en av de centrala ställena vi jobbar med hållbarhet. Byggnadsvården som vi själv utför och som vi försöker lära ut till andra också. Hållbarhet är ju som väldigt mycket också att ta hand om och underhålla. Och när vi här på vårt friluftsmuseum har 70 byggnader så ska det ju tas om hand. Det här STF-programmet, det ska ni också hoppa på och hoppa med i. Varför det? Utveckling är ju bra och vi märker ju också att våra besökare frågar efter det här. Våra samarbetspartner frågar efter det här. Det går ju oftast ihop med ekonomisk hållbarhet också. Mm. Alla som tänker ekonomiskt så är ganska bra på väg redan med ekologisk och social hållbarhet också. Vad är hållbarhet? Det är ju som på något vis att ha kunskap och använda den kunskapen i rätt tid för rätt syfte. Och att på något vis ha en plan med hur man gör. Att inte bara liksom tänka att det här behöver jag inte, jag slänger det. Utan det är också att kanske tänka lite mer långsiktigt. När man tittar här nu utöver det här så vi är alltså faktiskt
i det där meteorithålet nu? Ja, mitt i kratern. Mats och Hans har jag med mig, första kedjan är på plats. Är det alltså så att det här har varit hållbart från början? Det hade varit, för vi flyttade en gammal ria hit och sen när vi kom till energilösningarna så var det naturligt att utnyttja solen och vinden. Det skulle ha kostat betydligt mera, ungefär 4-5 gånger mera att dra ledningar eller kablar hit. Och vi klämmer att kompensera ingenting här utan allting är från lokal vind- och solenergi. Det är biodiesel då som vi köper in. En liten nackdel kanske där att det var ganska dyrt att dra strömmen hit, så blev det en väldigt positiv fördel i det här långa loppet. 2011 fick vi Nordens gröna bälte. Sen har vi fått senaste år så fick vi Sustainable Travel Finland. Vi kan ju visa hur man i liten skala kan producera energi med sol och vind och lite biodiesel. Jos mietitään maapallon tilaa, missä se on, mikä meillä on nyt päällä käsillä ilmastokriisi, niin myös matkailutoimialan on tehtävä osuutensa siitä. Ei voida jäädä odottelemaan myöskään sen takia, koska matkailua hirveästi syyllistetään siitä. Lentäminen ja kaikki tämmöinen, niin mehän tiedetään, että tulee valtavat päästöt. Ja me tällä meidän kansallisella kestävän matkailun ohjelmalla halutaan taata se, että kaikki se matkailullinen toiminta, niin majoittuminen kuin mikä tahansa muut aktiviteetit, ne on kestävällä pohjalla. God morgon, Petra. God morgon, god morgon. Vet du vad? Igår var vi där på Söderfjärden. Jaha. Jag förstod att det där var därifrån. Ja. Så till och med tavlorna på Astor är närproducerade. Ja. Egentligen har vi alltid jobbat med hållbarhet utan att vi egentligen har visst om det. Kanske säger 10 år tillbaka, så när man upphandlar med stora företag så kommer det en stor jättelång radda med frågor man ska svara på. Och där var frågan med miljö började komma upp. Hur mycket nytta har ni av att vara med i både Green Key, STF och så vidare? Nu är det ju att, nu kan jag ju säga att många av våra stora avtal som vi har med kunderna så skulle säkert inte ha kommit om vi har. Så det var nog egentligen det som satt att andra företag satt press. Och idag när jag har certifikat så måste jag sätta press på. Jag kan inte heller köpa in en trycksak från någon som inte heller har ett certifikat och så vidare. Så att det liksom sprider sig. Okej, som ringar på vattnet. Ja. Että tämän STF-ohjelman myötä niin tehdään se myös sille kuluttajalle helpommaksi valita oikein ilman, että tarvii miettiä liikaa. Kun ollaan lomamoodissa ja elämä on helppoa ja kivaa, niin silloin tuodaan esille ne oikeat hyvät vaihtoehdot. Jag får börja med att gratulera dig. Du har STF-programmet avklarat. Joo, egentligen så har vi som hela tiden jobbat hållbart för att vi ens visste vad hållbarhet var. Men sen i certifieringen så då gick man igenom liksom alla typer av, det finns många sorters olika hållbarhetsaspekter och bytte till exempel elavtal till 100% förnyelsebar el. Och det som vi nu lärde oss också var att vi måste mycket mer berätta för kunderna vad vi håller på med. Nå, känner du att du har haft någon nytta av certifieringen? Ja, absolut. Dels har vi fått helt nya kunder och de kommer nog att börja kräva att företagen är hållbara. Så det är lika bra att gå med så snabbt som möjligt. Jag tror att det här är någonting som alla ska gå igenom förr eller senare. Kuluttajat hakee paljon enemmän vastuullisia ja kestäviä vaihtoehtoja. Niin yritykset, jos on mukana tässä ohjelmassa, jotka jo lähtökohtaisesti tekee vastuullisia tekoja ja toimivat kestävästi, niin he pystyvät ohjelman avulla tuomaan esille nämä teot. He saavat näkyvyyttä myös Visit Finlandin kanavissa ja varmasti oman alueellisen matkailun verkostoissaan ja hyötyvät myös niin kuin myyntitilaisuuksissa. Että huomataan se, että niin kuluttajat kuin B2B-puolella aletaan niin kuin suosia näitä kestäviä yrityksiä. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Hotel Crepeliniin. Me ollaan nyt Hotel Crepelinin päärakennuksessa täällä yläkerrassa, jossa me asutaan. No, yksi semmoinen tärkeä henkilökohtainen juttu oli se, että mä löysin itsestäni, että tämä meidän suvun perintö on mulle tosi tärkeää. Meidän isoisän isä on perustanut perheen tuohon vastapäätä vuonna 1910.
Kalle Hector Jylli ja sitten isoisä ja isoäiti asui tossa ja nyt sitten vanhempien kanssa tässä, niin se jotenkin rupesi painamaan, että se on nyt mun vuoro kerta kaikkiaan pitää huolta tästä talosta. Mä oon niinku talkkari. Millaista yhteistyötä te täällä Kristiinan kaupungissa teette, jos ajatellaan tätä STF? Erittäin hyvä kysymys. Ja tämä oli yksi syy, miksi tässä kestävän matkailun ohjelmassa me valittiin laatujärjestelmäksi. Me valittiin tämä Luomuliiton edustama ESEAT Finland. Siinä oli sähköä, ja siinä oli luontoa ja siinä oli luonnonsuojelu ja siinä oli energiansäästö, mutta sitten siinä oli tasa-arvoinen palkkaus, ihmisoikeudet ja sitten siinä oli tämä niinku kulttuurihistorian niinku säilyttäminen, kulttuuriympäristön säilyttäminen. Et se oli semmoinen kaiken kattava niinku kokonaisuus. Myöskin taloudelliset niinku kestävyys on siellä. Mutta meidän pitää hoitaa meidän homma hyvin. Joo, että on sitten tuleville sukupolvillekin jotain. Ja jos mä teen asiani oikein ja tulevat sukupolvet tekee hoitaa hommansa, niin tää on tässä vielä 200 vuotta tämänkin jälkeen. Kiitos tack Kristiina för en lysande lunch här på restaurang Jummans. Kiitos tack. Dina råvaror kommer någonstans här från regionen. De kommer så långt som det går förstås, och det är just potatis. Vi bor ju mitt i potatisåkrar här. Tomat, gurka från Närpes och sen tar vi grisköttet från närmaste inre slakteri alltid. För mig som är jättenoga med pengarna är det jättelätt. Ekonomiska och ekologiska är ju nästan samma sak. Tämä tällainen asiakkaiden kouluttaminen, niin sehän on pitkä tie. Facebookissa mä tosi paljon niin kuin juttelen mun asiakkaille. Esimerkiksi, että olisi tosi kiva, jos lautaselle ei laittaisi siitä hammastikusta sitä muovikuorta, koska sitten tuolla tiskissä niin se helposti menee sinne biojätteeseen. Kesä ja talvi on vähän eri, että nämä meidän omat asiakkaat on aika helppo kouluttaa ja niiden kanssa keskustellaan päivittäin. Mutta sitten kun ihminen on vähän niin kuin matkoilla, niin se on eri moodissa. Silloin on huomattavasti enemmän lautashävikkiä. Tätä Ruotsin laiva-ilmiö, että otetaan kaikkea. Huomaa, että teillä on hyvä olla. Ja oma tunto on puhdas. Niin. Joo. Välkomna, tervetuloa Kristiinan kaupunkiin. En itse ole, Janne, että det här med hållbarhet, det är nästan en självklarhet här i Kostad. Ja, alltså absolut. Vi har jobbat med hållbarhetsfrågor jättelänge här. Vi gick med i Sittaslov för 11 år sedan. Ja. Och i september i år så blev vi, alltså det blev ju i fjol, ja, så blev vi den andra destinationen i Finland som är certifierad som hållbara. Täällä Suomessa ja Pohjolassa on siis tämä kierrätys ja luonnonsuojelu ja tämmöistä, nehän on meillä, mehän kasvetaan siellä lapsena, niin tämä niin kuin esimerkiksi STF-ohjelma, niin se on meille suomalaisille tosi helppoa. Ja. Ei meidän tarvitse niin kuin mitään erityistä tehdä, meidän pitää vaan kirjoittaa siitä, koska siinä, tässä sertifioinnissa sitä vaaditaan. Janne, den här själva processen. Är det svårt och så? Vad frågar företagen? Företagen frågar ju att är det omständigt förstås? Hur länge tar det? Hur mycket tid måste jag lägga? Och vad kostar det förstås? Och därför har vi ju startat det här projektet, STF-projektet här i Österbotten, att vi har projektledare som hjälper företagen, går hand i hand och säger att så här gör det. Och sist och slutligen när vi är klara så säger de flesta företag, men det här var ju lätt. Ei tarvitse kaikkea tehdä kerralla. Visit Finland haluaa nähdä, että joka vuosi tehdään pienesti asioita ja parannetaan. Jos et vielä ole ohjelmassa mukana, niin nyt ehdottomasti ja viimeistään kannattaa tulla mukaan. Kuluttajat vaativat sitä jo teitä.